Ja, Micke, det har kommit en liten ny souvenir här som vi säljer. Du ska få kika och säga vad du tycker. Det är ju... Nej, inte riktigt. Inte ens upp. Skjuter man den bara? Ja. Så. Det här är skitläckigt. Snygg då. Ja, verkligen. Du kan till och med få hålla upp den så folk ser vad det är då. Står och... Precis. Nummer 25 står där. Ja, där är alltså... Ful rackare på baksidan. Ja, en Micke Johans specialframtagen Micke Johansson klocka som finns i 100 exemplar numrerade. Och klocka nummer 25 säljs nu på auktion den här veckan tillsammans med en annan riktig raritet. Din sista bortatröja. Frölunda. Och... som man ser, liksom, den här är en riktigt använd rackare, signerad. Ja, den är en direkta sak till det. Precis. Micke, tankarna på den här matchen, kan du berätta vad har du varit med om? Ja, det var ju lite, vad ska jag säga, vemodigt efter en lång karriär och spela många matcher i Djurgården. Sista matchen, så det var tungt att kliva av isen, måste jag säga. Men samtidigt så var man glad att ha varit i Djurgården många år och kände en stolthet också. Så det tog ett kapitel slut i ens liv på ett sätt också. Kommer du vara med och buda på tröjan och klockan på auktionen? Ja, det är möjligt. Jag vet inte. Får se. Jag hoppas, jag har ju så jäkla mycket tröja hemma i och för sig. Men ja. Men den här är ju lite speciell när det är sista tröjan. Ja, precis. Det hade varit kul att ha första och sista. Första vet jag fasen vad den är. Det var någon sån här jokertröja eller något sånt där. Så.